Tjo, Einar, a.k.a. Nisse Nils Granberg, Sebbe, a.k.a. Sebastian Staxet. Vi är här för att... Jag är på Juicy, brorsan. Juicy, brorsan. Vi ska prata om Mamma förlåt vi släppte idag den 16 augusti. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Salt and pepper and heavy D up in the limousine. Hanging pictures on my wall. Juicy, man tänker på den direkt. Var träffades du första gången? I Dalen. Alltså jag vet, det var i Dalen. Jag sa massa grejer i mina låtar och sådär. Jag vill bli bra som Labyrinth och Sebbe Stax och rappa linje 18. Jag sa såna här grejer i mina låtar. Sen då, en äldre till mig, han sa till mig kom Sebbe här. Sen han tog mig bakom fritidsgården sen Sebbe var där. Sen det var, ja det var ju mäktigt. Jag var ju i en situation i livet där jag hade mycket mörker i mig. Så, men sen så såg jag ändå någonting. Jag såg en sån talang i honom. Och sen har jag haft koll på honom och så här, hans utveckling och sånt där. Sen när jag fick den här låten att göra Mamma förlåt, jag tänkte gå tillbaka och göra ett rapalbum. Så var det bara... Det kändes bara rätt, du vet. Så jag såg en bild på hans mamma på Insta. Han och hans mamma på Instagram. Och då tänkte jag så här, han är helt rätt. Och sen vi ringde och snackade, catchade upp lite hur han mådde och så där. Och sen det bara klickade hela projektet. Mm. Så det var grymt alltså. Du vet, musikaliskt att göra den här låten var skitroligt. Mm. Och man fick... Min fruga sa också till mig där att ni passade ihop era röster och sådär. Han hade lite mörkare röst den här gången än när jag träffade honom första gången. Men han var lika duktig då när han var liten som nu faktiskt. Han var. Jag ska visa. Ungefär så här lät jag. Det här var 2016 men jag hade ändå ljusröst. Shoutout till Dalen där man jobbar på natten och dagen. Där man har träffat en aina för inte bli tagen. Jag satt på skoten med greken och till folk från Svart Nikodelen. Brorsan ni vet ju redan vad jag heter. Det är ena på micken, ni vet hur vi lever. Det är din egna diska, var med denna leken. Brorsan lovar jag till toppen, det är inte bara möten. Men aldrig är rakligen och var aldrig febre. Håll jag alltid låg och visar mig som leder. Fast det här var ännu tidigare, alltså då var det ju... Ej, och du hittar mig i Dalen eller Kärtavsperrong. Mannen tycker inte orten är så smutsig betong. Om man lyssnar på någon av mina låtar, vi säger hon har fått för sig att jag vill tugga med henne, men jag är dögej. Så vi kan skippa det ämnet, man är rör mig. I Stockholms hetaste gränder lämnar dig död dig om du vill testa på Svenne. Jag tror inte Sebbe skulle sjunga med den melodin, man skulle kunna säga de orden. Men jag tror inte Danny M skulle sjunga de orden, man skulle kunna göra med den melodin. Och jag blir högej, det är Danny M på den. Så där förstår ni mig. Men Sebbe Stax skulle sagt lämna dig död ej om du vill testa på Sverige. Alltså sådär att först när jag var liten när jag inte ens kunde rappa med till låta, då var det The Latin Kings och det var, vad heter det, Timbuktu. Sen, och jag menar med 50 Cent. Sen på senare tid var det ju Kartellen, Labyrint och Danny M. Och, men det är nog jag som jag fastnade mest för, det var ju Sebbes grej. Lite blandat med Dannys grej, man kan säga, med det här. Jag har ändå ett svängigt flow, men jag har ändå Sebbes råhet när jag rappar och sånt. Och det är där jag har fått inspiration ifrån. Det blir ju så. Om du kollar på någon och vill bli som någon, och du vill skjuta som någon, då kommer du... Alla som vill bli som Ronaldo, då kommer, när de gör den här frisparken, då ställer de sig. Jag har inte sett alla unga som ställer sig så här, innan de skjuter den frisparken och skjuter band. Det är för att de vill bli som Ronaldo. Så jag, när jag kollar på Sebbe, då jag ville bli så där också. Jag såg Gröna Lund, alla stod där. Välkommen till mina, det värsta... Det är värsta grejen, så då jag vet det. Det var sådär jag ska bli. Jag ska bli rappare och jag ska bli tung. Och sen dessutom fanns det också att man ska göra det man rappar om. Om man kommer från sådana ställen och sånt. Sen det är ju någonting man märker också, att det är helt onödigt. Vad ska du... Du kan inte göra de här pengarna om du sitter inne på... Ja, det är mycket det vi snackar om idag också. Ja, exakt. Jag har ju lämnat det där livet, förstår du. Så jag åker inte runt i bilen och lyssnar på, du vet, brudar och... Jag följer Gud, jag sitter i bilen och ber för de här grabbarna. Men jag gillar dem. Alltså, jag gillar musiken, jag gillar tonen, jag gillar talangen och det. Men sen ibland så kommer in en och annan låt, du vet, sådär, som man lyssnar på. Oof, han tog. Nu kommer Akta mannen.
Jag vet att någon också är bilden. Vi är aktiva. Nej, men jag, det är så. Det är ett annorlunda liv idag, förstår du. Men jag älskar hiphop och jag älskar speciellt. Men det är någonting som jag kan säga är att den här generationen rappare, de har talang. Men jag tänker också, vi har pratat idag om att när du är en ledare, du är en ledare om människor följer dig. Och om människor följer dig och om människor lyssnar till ditt budskap, så du är också med och formaterar en ny generation. Och det var det jag sa så här, att vet, när jag, vissa av de grejerna när vi stod och liksom viftade med Usis och grejer i videon, så kanske jag inte tänker nu att det var ingen bra idé att göra det. Det är häftigt att stå och vifta på en tabbe liksom, så där. Men sen så tänker man när den där tabben träffar en måltavla, när måltavlan dör, när man måste krama mamman som gråter i kyrkan och har gått sönder hennes hjärta för att hennes son har dött, och kusinerna ska ju planera en hämndattack, och folk åker in i livstidsfängelse. Det är ju så mycket bakom de här situationerna, men samtidigt som det är en verklighet som många unga människor lever i, så tänker jag att man kan också vara med och forma en generation med någonting positivt, med någonting bra. Till exempel som använda den här låten Förlåt mamma till försoning. Att man kan gå till sin mamma och säga, som jag gjorde, förlåt mamma, jag vet att du grät på mina sosförhör, jag vet att du grät på när jag satt inne, jag vet att du grät när du var rädd att nästa samtal, att var någon som skulle säga att din son hade blivit skjuten. Jag vet att du var rädd hela min uppväxt, och förlåt för allt det här. Och då försonades jag och min mamma i och med att jag sa förlåt henne. Och det är någonting som också vi kan göra genom musik. Och ibland så tänker man kanske att steget är så långt, men det kanske inte är det. Det kanske bara är ett förlåt som räcker för att den brusten relation ska bli hel. Liksom, svälja stoltheten och säga förlåt. Man vet aldrig hur länge mamma och pappa är kvar i livet. Och jag träffar många människor som tänker att jag önskar jag hade sagt det här till min mamma när hon levde. Jag önskar jag hade sagt det här till min pappa när jag levde. Men om de lever idag, så har chansen att säga det idag. Så försoningens 2019 är försoningens år.